I följande avsnitt av Bettingtorsken står Jonathan Sagerfors för musik, producerar gör Daniel Svärd och Joakim Frey. Växt upp i en familj där all form av spel om pengar och tävling är normalisering. 2. Intensiv i allt du gör, har andra beroenden. 3. Oavsett inkomst så slutet av månaden har du inte en krona sparad. 4. Du har ingen respekt för pengar. 5. Spela för pengar du inte har över din bestämda budget. 6. Du begår brott eller lånar pengar för att finansiera ditt spelande och eller täcka spelförluster. 7. Du vill vinna tillbaka förluster. 8. Du älskar risker och snabba belöningar. 9. Du tänker ständigt på spel, tidiga vinster och förluster. 10. Du förändras i dina personlighetsdrag. Ljuger, döljer saker, humörsvängningar, nedstämd, ångest och depression. 11. Du försöker hitta en ekonomisk genväg. 12. Du flyr in i spel så fort en motgång inträffar. Där yes, den. Där var de. Där vill jag stopp nu är en lista, en liten förnyelse av tidigare listor som vi läste upp här i vår podd. Där är en, ja, det här är uttaget ifrån spelare själv, ja, kan man säga. Och det är alltså symptom och, eller om man då har risk för att falla in i spelberoende, spelmissbruk. Mm. Ja. De 12 budorden skulle man kunna säga. De 12 budorden, det var 12 punkter och skulle någon av de här punkterna träffa dig så har du ju risk att kunna drabbas av spelberoende och spelmissbruk. Och det behöver inte nödvändigtvis vara att alla punkter eller alla de 12 symptomen då skulle vara att du har ett spelproblem. Men har du alla 12 då har du ju garanterat ett spelproblem. Men det är så att har du 3-4 av dem som du känner igen, då får du absolut vara väldigt noggrann och vaken på vad du gör när du väl spelar. Mm. Vill du fördjupa dig lite i de här några punkterna? Mm. Eller är det... Det dök upp faktiskt en spontan tanke på den första punkten. Ja. Alltså just för att växt upp i en familj där all form av spel om pengar och tävling är normalisering. Mm. Ja, men jag tänker att det kan vara en ganska bra punkt för att på ett enkelt sätt förstå eller att vara vaksam på riskerna. Det kan ju vara att vi säger att det är en person X som aldrig har spelat i hela sitt liv. Men man kanske är 40 bast och känner sig trygg och stabil och så. Men så kan man ju tänka tillbaks då bara. Det tar ju en minut. Så kanske man kommer på att men, farsan spelade ju som en dåre, eller morsan, eller storebrorsan, eller vem det nu är, höll ju på med det där. Och jag kanske har hört talas om spel varje dag. Ja, men då kanske man kan tänka att jag ska inte ens utforska det här spelet, för det kan vara en risk för mig. Liksom. Mm. Och är man vuxen och så och har klarat sig fint dittills så finns det ingen anledning att börja med det liksom. Nej, det är rätt. Och jag som själv har växt upp i en familj där det har varit normalisering av spel, både med allt från väldigt tidig ålder, 7-8 med bingolotto till tonåren 13-14 med lång in- och stryktips med farsan. Och då var det ju inte åldersgränsen som det är idag, vilket är bra. Men det är ändå så att det snackas om det, det pratas om det, det är spellag i familjen, de spelar ihop och bingolotto. Det finns ju hur mycket som helst. När detta här normalt i din familj, då är det egentligen som att säga att det är lika normalt som att du dricker alkohol med dina föräldrar när du är 12-13 år. Mm. Vilket såklart kan leda till alkoholism längre fram i livet. Det är samma med spel. Mm. Det är likställt. Mm. Så det är ingen nyhet liksom. Utan, vi vet ju om det här, men punkterna för andra människor som inte har koll, det är viktigt att man är vaksam på det. Mm. Jag vill också lyfta, eller det finns några här som jag vill lyfta. De här alla punkter kommer ju finnas ute i våra flöden och så här. Vi kommer ju
lägga upp detta så att ni kommer att se. Mm. Och förhoppningsvis sprida till ja, nära och kära. Desto fler som delar detta, desto bättre är det att nå de som kanske inte vet om att de har spelproblemen. Eller, mm. Ja. Mm. Men i alla fall, oavsett inkomst så slutar av månaden har du inte en krona sparad. Det tycker jag är väldigt deppig såklart. Men jag känner också igen mig mycket i den. Alltså det spelar ingen roll hur mycket pengar jag har haft i mitt liv i olika anställningar. Så har jag aldrig kunnat spara pengar. Mm. Aldrig. Har jag haft mycket pengar i månad i lön så har jag i slutet av månaden haft noll. Mm. Har jag haft lite pengar i månad så i slutet av månaden har jag haft noll. Så att jag har anpassat mitt spel efter mina pengar. Och det är ju inte ett normalt beteende. Nej, nej, det är ju inte överhuvudtaget. Du, jag skrattade ju lite när jag läste den punkten här förut. Och det är, ja, jag har exakt samma erfarenhet och jag har funderat mycket på det där. Liksom. Att, ja, det känns hopplöst. Liksom. Mm. Så den... Jag kan inte berätta det som du sa till mig här innan vi pratade om den punkten. Du sa det att, jag minns inte exakt vad du sa, men du sa att du tänker jävla skitmånad. Liksom. Ja, nej, men jag tror så att jag tänkt ofta att när jag har haft en... att när jag kanske har fått en medellön eller en dålig lön att, och så tar pengarna slut. Och då är det ju väldigt lätt att gå till den tanken liksom, att ja, nej, det var ju... Det kunde inte jag hjälpa, det var en dålig lön liksom. Det är klart att det tog slut. Men sen så kommer en kanonlön och så händer det samma sak. Men det har man ju, men det har hänt så många gånger och det har jag ju inte insett förrän man har slutat spela eller fattat. Så att, ja. Ja, du begår brott eller lånar pengar för att finansiera ditt spelande och eller täcka spelförluster. Mm. Det är också intressant. Den här har ju varit med länge idag, att begå brott såklart. Det är ju, ja, då har du ju problem. Mm. Men det är ju också för att har du spelat så tänker man ofta så här att jag får täcka spelförlust. Ofta kan man ta lån och så tänker man att det här är, eller man gör, alltså pengarna försvinner, man ska betala hyran och sen så måste man låna pengar eller man brukar brått för att täcka dem igen. Ja, den är alltid närvarande, den punkten. Ja, men man skyddar sig alltid, man skyddar alltid sig själv på något sätt och normaliserar. Det är väldigt normalt. Ja, det är inte spelförlusten man tänker ju, att man täcker den. Nej. Utan man tänker mer att ja, man måste bara täcka hyran. Man tänker inte på att det är faktiskt en förlust som är orsak att jag inte kan betala hyran. Ja, precis. Och sen brott, det är sånt starkt ord. Jag tror många, när man säger brott så kanske många tänker sig, behöver ju inte vara att smyga in på natten och robba en bank liksom. Utan det är att du har tagit ett lån och du betalar inte tillbaks. Det är ju typ, så får man inte göra. Nej, det är ju många som gör det. Exakt. Det är ju ett brott att göra det. Mm. Och det är samma att stjäla eller man lånar pengar av folk. Ja, det är som du sa, det behöver inte bara vara en bank utan det kan vara en vän eller en familj. Mm. Men att man inte betalar tillbaka pengarna, då har man ju egentligen också stulit pengar kan man säga. Mm. Ja, verkligen. Den där sista där, du flyr in i spel så fort en motgång inträffar, den är ju också intressant. Typ, nej, men den känner jag igen mig i väldigt mycket alltså. Och den är speciell, för den tror jag att jag har gjort kanske 100 miljarder gånger, men aldrig tänkt över typ, alltså förrän nu då liksom. Mm. Men det är ju det att man slutar ett jobb, då är det ju en motgång kan man säga. Och då, det man känner till mest, för att man kanske då har haft någon normalisering med att man kan spela och så, eller man tänker att man har hittat den här genvägen. Allt ofta går ihop. Ah. Men då är det att du flyr ju in i detta. Bara det här kan jag. Det här är jag bra på. Jag vet vilka lag som spelar. Jag kan ju fotboll, jag kan hockey eller jag kan det ena. Jag kan kasino liksom, jag vet reglerna. Ah. Och då flyr man ju in i det för att man vill liksom hitta tröst i det. Man vill bli glad igen i motgången. Och det behöver inte bara handla om jobb. Det kan vara att någon har gått bort, någon närstående eller en relation har tagit slut eller någonting. Och så flyr man in i spel. Men precis, ja, den här genvägar, de hör ju verkligen ihop. Och det är så otroligt olika liv man lever liksom. Förr var det så okej, jag har en räkning på 2000, jag har 200 spänn. Jag måste betala imorgon, vad ska jag göra? Ja, det är klart, spela.
Och nu är det så här, okej, nu tar man lite mer mogna beslut kanske. Jag får ringa upp den här fordringsägaren, eller vad man ska säga, och bara, jag måste få en annan lösning, jag kan inte betala. Och det är också tråkigt, men det är ju så mycket bättre i alla fall än att börja spela. Mm. Du förändras i dina personlighetsdrag, ljug och döljer saker, humörsvängning, nästanhet, ångest, depression. Det är ju så klassiskt, men det är ju inte alltid man pratar om det där. Att man förändras som person, märker man att någon har förändrats i sin person, sina personlighetsdrag. Man märker att den döljer saker, den är inte riktigt sig själv, den blir lätt irriterad eller jag kring sina egna tankar, nedstämd och så här deprimerad. Man vet att den spelar lite ibland. Då är det jätteviktigt att man frågar verkligen hur man mår och att man följer detta liksom, att man kanske pratar bara, spelar lite för mycket liksom, är det därför du inte mår så bra, det är lätt att man kan förlora, att man lägger lite en objektiv, att inte personen har gjort det, utan så att jag vet att jag har hört från andra att det är många som inte mår bra när de har förlorat, eller liksom. Det är alltid känsligt att prata om förluster för en spelare, men där blir den personen mer förbannad och ännu mer, får ännu mer humörsvängningar, då är det nu viktigt att man undersöker det här vidare alltså. Via vänner eller någon annan närstående till sin son eller till sin sambo, det kan vara vem som helst. För det är alltid någon som vet om detta här. Man spelar ju oftast själv, men man har oftast ett community med folk som man spelar med. Ja, så är det. Absolut. Alla har ju sina genidrag och säkra matcher. Ja, men det är ju bra. Nu, det var länge sedan vi lyfte det här och vi snackade ju tidigare om att vi skulle prata om symptomerna. Och förnya den, och det har vi gjort nu med rätt folk som har hjälpt oss med detta. Ja. Och nu är vi uppe i avsnitt nummer 40, va? Ja, det är vi. Exakt, och vi har inte med någon gäst till det här avsnittet, för att vi vill ju prata om symptomerna framförallt. Men ja, precis. Ja. Du ser ut att hänga lite. Är det något som, vad är det som händer? Nej, vad händer i ditt liv? Jag har världens sämsta sitthållning. Aha, okay. Jag har jobbat på min stående hållning, för jag hade, du vet, när man ser någon med dålig hållning, då är det ju ofta att personen lutar lite framåt för att ryggen kröks lite. Men jag, för många år sedan, så jag tyckte det såg så jäkla trist ut med dålig hållning, så jag blev rädd, jag vill inte ha det. Men så blev det åt andra hållet istället. Jag har stått och svankat i många år. Så du blir nosbågar på fel håll nu? Ja, och då, när vi var på Ikea en gång, jag tror det är ungefär ett år sedan, lite drygt, och då tog du en bild på mig när jag stod någon annanstans och såg ut verkligen där som ett bak och fram, ett C liksom, såg för jävligt ut. Så då har jag börjat, nu tänker jag på det, men sitthållningen är kass fortfarande. Ja. Jävla lång utläggning om nej, jag tror det är mer att du ser att det var något som har hänt. Nej. Alltså det mentala. Nej. Hur är det där uppe i överdelen av kroppen? Är det bra i knoppen? Ja, jo, det är rätt bra. Jag har haft mycket i huvudet sista tiden, men Joran, det har varit... Berätta. Nej, men kortfattat så är det, har varit en ganska stökig period på jobbet med... ja, olika uppfattningar om saker och ting och ja, vi har väl en ganska strulig personalpolitisk situation för tillfället, kan man säga. Fint sagt. Men det känns som hela skolväsendet är ganska struligt. Eller är det bara jag som... Nej. Dömer? Jag är ju mästare på döma, har jag märkt, för helvete. Ja. Lägg av. Nej, men så är det. Alltså skolan, svenska skolan är ju en av de... mest. Nu har jag jobbat på skola sedan oktober och ja, det har varit på många sätt fantastiskt. Jag känner mig hemma där liksom, som att jag har landat och verkligen kommit hem och jag trivs bra, samtidigt som man har upptäckt att det är en väldigt trasig institution liksom, med konstiga prioriteringar. Ekonomi går ofta före
barnens, elevernas bästa och även personalens bästa. Så att det är, man ska liksom inte tro att, att skolan alltid ser till, till det de ska. Individens. Individens bästa, elevernas utveckling, utan det, det är precis som allt annat i den här världen där vi har hamnat, så, så kommer cashen i första hand. Och det som det är. Man får ju försöka att vara lite immun mot det där, försöka göra sitt bästa, försöka se varje, varje elev, liksom, varje kollega och bidra själv till att skapa en så bra stämning som det går. På något sätt. Men hur funkar det då att, att göra så? Alltså jag ser mig själv där, att hade jag varit i din situation så ja, nu vält skolan. Mm. Det alltså det är så, jag har ju problemet att det är ju det man vill göra. Att jag måste kontrollera min, mitt humör där också, men att jag blir ju väldigt lätt, jag kan lite bli upprörd, men det, det tar ju tid alltså. Det, det är inte så att det är, ja, att det händer direkt, utan det blir ju, för det här har jag förstått har hänt, det är ett pågående, alltså det har ju hänt under flera, ja. Mm. Det är inte så att det, en gång fick du reda på det här, utan det är något som har... Nej, precis. Men alla vet ju att det finns antingen kommunala skolor eller så finns det privatskolor liksom. Och, men det som jag har förstått först nu som är väldigt ledsamt är att inte bara privatskolorna har man ju vetat länge har sitt största intresse i vinst, och det är så det är. Och jag har funderat mycket på det och jag har egentligen inget problem med att skolorna går i vinst så länge som framför allt eleverna får allt de behöver. Men det är ju inte så situationen är. Men även i de kommunala skolorna så sparas det ju pengar nu hela tiden, överallt. De som får chefspositioner, det är sådana som... Det behöver inte vara... Nu, ah, det kan man ta hjärna? Nej, nej, det, men framförallt behöver de inte ha en bakgrund i skolan, utan de har en bakgrund ofta som... ekonomer, eller de, de har visat sig vara duktiga på tidigare jobb på att spara pengar. Det är de som får, och det är ju, det är så fel det någonsin kan bli liksom. Men gör inte kommuner och landsting och politiker och allt det där lite, känns det inte lite sådär? Men kolla han nu, Dan Eliasson, han som har gått med från... Han blir väl skolchef snart. Det blir han nog, han har ju varit i varenda myndighet och förstört. Ja. Så jag menar, det känns som att ja, kommer man väl in någonstans så kan man ju av vilken bakgrund man vill. Ja, ja, visst. Nej, men det handlar ju, det är business liksom. Och det, det tycker jag är tråkigt för att... ja, men ta det här exemplet då. Systembolaget. Skulle de då gå med back, eller gå back, då fylls det ju på från staten. Mm. Svenska Spel, som man sa. Mm. Går en skola back, då fylls det inte på någonting. Då är det, ska det sparkas lärare och bli större klasser och ja... Men du betalar om systembolaget, jag måste bara lägga in en snabb grej här. Jag orkar ändå inte, jag blir förbannad bara. Men jag har en jävligt bra idé till Svenska Spel. Ja. När det gäller spelansvar. Mm. Jag var ju häromdagen och pratade faktiskt med dem om detta. Okay. I ett, en workshop som jag blev inbjuden till. Okay. Och då så hade jag en idé om att göra en... De är ju bra på att göra reklam. Mm. Det är ju alla spelbolag. Mm. Det är ju ingen hemlighet. Mm. Men att göra en spelreklam som är en kopia av Systembolaget. Ja. Alltså där man kanske då visar istället alla konsekvenser av baksidan av spelandet. Mm. Att liksom så här många människor har problem med spel. Anhöriga är ju också påverkade. Eller då, de blir också drabbade av en spelares problem. Mm. Och kanske då lite stories, personer som man kan då i det reklamslagen väldigt snabbt och bara, jag drabbades av detta. Mm. Det jag drabbades av. Alltså att man har en liksom så här, att det här är baksidan om det. Mm. Och vad tänker jag för när ni spelar. Det kallar jag spelansvar. Mm. Att om jag har liksom en kopia av Systembolaget har jag sån här att någon har druckit för mycket och ramlade för ett tak eller vad det är. Mm. Och så här, de har ju lite sån här att det inte är bra att dricka. Mm. Och det är ju bra. För att förhindra då att man ska missbruka det. Men då borde de också göra det med spelet. Verkligen. Alltså en exakt kopia, och det lämnar jag som ett förslag. Systembolaget har ju till och med nu, sista såg deras reklam i alla fall för en stund sedan. Då är det ju en kille som kommer in och pratar engelska. Och börjar dra igång massa kampanjer för att sälja mer. Och bjuder barn, och det är helt kaos bara. Och det visar de ju som att så här jobbar inte vi liksom. Nej, och det måste ju vara en peak till spelbolagen. Ja, det kan man ju hoppas. Men så skulle, bonus liksom. Ja, men så skulle ju Svenska Spel
också kunna jobba liksom. Typ först så kör de så här, här får du free spins, och så bara nej, vad fan, det är klart att inte får free spins. Det är ju, alltså du vet så där. Ja, exakt. Men det jag menar, det här förslaget lämnar jag där på den på den workshopen. Bra. Så vi får se om det. Ja, du gjorde det. Ja, jag gjorde det. Till någon som jobbar för Svenska Spel. Ja, det var en workshop där. Ja, ja, ja. Fick du stryk eller tyckte de det var bra eller? Ja, det är både och. Ja. Men det gäller att, vi får se, hoppas på det. Men du, skolan, det var bara en inflik alltså. Mm. Alltså du vill inte prata med om skolan nu. Nej, men jag menar verkligen det att man blir ju, det leder ju nästan bara till både ilska, frustration och sorg liksom, när man tänker på de här bitarna. Ja, men tänk dig själv liksom att du, jag kan ju säga, det här är ju inte min galna idé eller en gissning. Alltså om du får ett barn, då kan jag säga till dig redan nu att det spelar ingen roll vilken skola i Sverige du sätter ditt barn i. Den skolan kommer inte se till ditt barns bästa, utan ditt barn blir en bricka i ett spel där det handlar om att se till att det blir med vinst. Mm. Sen finns det väldigt många bra pedagoger i skolorna som försöker verka som en motpol mot det här, och jag gillar att se mig själv som en sån liksom. Jag försöker tänka, och jag försöker väl egentligen motarbeta de invanda systemen så mycket det går liksom, och inte, du är rebell helt enkelt i skolan. Ja, men man blir ju lite det, och det, men ja, det behövs också. Sen jag gillar rebeller. Sen en applåd från ja, men faktiskt. Sen jag vet ju verkligen inte allt om det här, men det jag vet är att det behövs fler människor i den skolvärlden som är mänskliga liksom. Ja. Så är det, och ja, jag vet inte, det är ju som det. Ja. Hemundervisning kanske är lösningen. Ja, men många föräldrar måste väl också engagera sig och vara lärare till sina egna barn också. Jag tror det får börja i hemmet, och sen så i skolan få själva kunskapen och läran liksom. Men själva den här värderingarna och allt det där, det får ju startas hemifrån. Tror jag i alla fall. Sen är ju inte jag någon förälder själv, så jag ska egentligen kanske inte yttra mig det. Men jag tror man ser mycket brister där. Men på tal om det faktiskt, att jävla stökig bild du har på. Men det är just samhället som vi lever. Jag kollade ju nyligen på en dokumentär, gillar det. Lägg ut texten. Men det går ju ihop med skolan och allting liksom. Framförallt men det här om, vad heter det? The Theory of Love, alltså Swedens Theory of Love. Det är ju en sån här teori av alltså familjen i framtiden. Det var ett dokument som skrevs på 70-talet av Olof Palme och andra socialdemokrater. Jag tycker det har misslyckats lite. Lite bara. Ja, men det går ju ihop med allt, alltså det här med läran och alltså det här med individualisterna, att man ska vara individuell, man ska vara oberoende från allt, skapa i sin tur ensamhet. Jag tycker det är sorgligt. Det är därför man försöker, som du säger, vara motpol, både i skolan men jag tror också i samhället, att man försöker hjälpa och prata med människor så mycket man kan. Jag pratade faktiskt med en bekant nyligen om detta, om eller bekant med flickvän. Fan vad ytligt. Nej. Ja, men jag vill inte ha sagt det nu, flickvän. Det var lite för sent alltså. Jag vet. Nej, men jag menar inte att illa i det där, men jag vill inte att det ska bli en Ja, gå vidare. Ja, okej. Ja. Men då sa jag att vad fan sa jag nu igen? Sa jag så mycket skit. Nej, men du sa att ni skulle börja fundera på vad ni vill göra, hur ni vill gå vidare efter det här. Ja, nej, det var inte det. Nej, absolut inte. Nej, det har inte med det att göra. Nej, det var ju mer så att framtiden, man får lägga planer och sånt, mål, det tror jag är viktigt för alla. Och det ska man väl göra i alla relationer. Men det jag tänkte på var att
att jag snackade med en annan bekant. Det var det som blev felet. Okay. Felet var att bekant finns. Men att jag pratade med en flickvän om den diskussionen hade med en bekant. All right. Om att... att de gav beröm för att man engagerar sig så mycket här med paraner och man gör andra projekt och allt det här alltså ideellt och man tjänar ingenting på det, men att det är jättekul att man liksom bidrar så här. Och det är så sjukt för att jag vill inte ha någon cred för det. Det är bara sjukt beteende att ens ge någon cred för det, för det är något som alla ska göra. Alla ska engagera sig, kanske inte med, alltså man får ju välja själv, men det handlar bara om att man ska visa empati och prata med varandra. Så jag menar, varför ska man tycka, vad bra, jag ska lyfta mig själv för att jag gör någonting bra. Jag gör det för att jag själv vill göra det. Jag gör inte det för att någon ska vara beröm. Jag vill att andra människor, alla människor, ska kunna i vårt samhälle prata med varandra. Mm. Så att alla känner sig hemma liksom. Att det inte byggs barriärer när mobilen är ett sätt att fly. Och att man liksom vill inte ta några risker som man använder i mobilen som en säkerhet för att inte göra en risk. Mm. Tänk om man råkar få ögonkontakt med någon. Ja, tänk om jag kan prata med någon liksom, som inte har samma värderingar som jag. Vad jobbigt det kan bli. Ja, exakt. Vi kanske tycker fan olika. Nej. För internet vet man ju att okej, jag tar bort de personer som jag tycker olika. Ja. Klick. Ja. Men alltså, det är så jäkla sjukt. Jag blir arg. Jag blir frustrerad när jag får höra de här sakerna om beröm. För det är inget beröm. Det är inget beröm. Mm. Det finns inte. Det är bara en naturlig del av en människa. Alltså, i den här dokumentären som jag har sett. Som man kan se på SVT. Mm. Så får ju till och med folk lära sig, nyanlända. Mm. Att svenskar vill inte ha diskussioner. Vi vill bara höra. Hur mår du? Bra. Mm. Är du gift? Ja. Nej. Mm. Alltså... Och så tycker man kanske så här, men de kanske inte kan språket så bra, de nyanlända, för att de pratar inte så mycket. Mm. Nej, men det är bara för att det sitter folk och lär ut om att vi inte vill ha en diskussion. Mm. Och det är ju fel. Eller vem fan är det som säger det? Alltså, det är så sjukt att se den här dokumentären och sen gå ut och prata med människor bara. Men jag måste bara säga en grej. Jag håller med dig 140 000%. Nu lät det nästan som hon är 400 000 euro. Nej, 40 000 miljarder svenska kronor. Så kom på att det blev fel. Ja, hon kontrollräknade till och med innan hon kräkte ur sig den här. Ja. Men nej, man ska inte ha... Eller så här, det ska inte behöva vara så att någon berömmer dig för det du gör. Men samtidigt, när du gör en god gärning utan att du tjänar pengar på det. Men som samhället ser ut idag så kan det ändå vara betydelsefullt att... lyfta att det finns, tycker jag. Så att du ska nog inte bli kanske arg nästa gång, utan kanske säga så här: ja, jo, tack, men det är så här att det här är en självklarhet och det är inget som, och så behöver man inte snacka med om det. Jo, men då är man arrogant när man har det där, vet du. Det är det som är skillnaden. För att jag skäms ju när någon ger mig berömmet på det sättet. Jag tycker bara att det är en självklarhet. Jag tycker bara att det är en självklarhet. Så därför vet jag inte riktigt hur jag ska hantera den situationen. Jag tycker bara att det är sjukt att ens ge beröm. Jag tycker bara en självklart att alla ska göra det här. Alltså jag förstår inte vad problemet är egentligen. Jag måste bara säga, det är så intressant. För jag har exakt, när du beskriver den här känslan, jag vet precis, jag känner den nu. Därför att, nu ska jag vara ett självgod här, men det är bara för att förklara. Jag får ganska mycket beröm av kollegor och sånt för att jag lyckas bra och jag får en kontakt med eleverna som kanske inte alla får då. Mm. Och då blir jag så här, okej, men jag har inte gjort... någonting. Jag är en människa. Jag pratar med dem som precis på samma sätt som jag pratar med en vuxen. Och jag försöker att lära känna dem som en människa och inte som en elev. Och det gillar folk. Det gillar alla. Mm. Och då blir det också så här, men ja, varför är det ens en fråga liksom? Så, ja. Mm. Fortsätt. Ja. Visste du att vi är i Sverige det mest ensamma folket i hela världen? Mm. Visst du att en av fyra personer dör ensamma? Visst du att det tar 7 år för en nyanländ att komma in i svenska samhället? Det är alltså högst i hela Europa. Alltså det jag fattar inte det. Men det är väl fel på invandrarna ändå? Ja, det är så. De fattar inte. Ja, nej, men... eller så kanske man bara kan tänka så här att det är nog ganska normalt.
att man kan umgås med sin familj, som många andra kulturer gör. Mm. Och ha dem närvarande och nära en. Och inte bo liksom mil ifrån varandra och höras av kanske en gång per år när det är julafton. Mm. Ja, det är en läxa till alla. Kan vi koppla all den här galenskapen till spel på något vis, tror du? Jo, men det är väl att man försöker fly in i en sammanhållning och en... Man kan väl säga att spelbranschen, att den blomstrar som den gör, är väl en direkt konsekvens av att samhället tillåts vara jättesjukt. Ja, det är det ju. Folk vet inte vad de ska av sina pengar heller. Mm. Många. Så att även om man har mycket eller lite pengar så ja, spelar man upp dem istället. Mm. Ja. Ja, fy fan. Ja, nej, det är ju bara, jag är så tagen av de här grejerna själv liksom, för nu är det ju ändå ett tag sedan jag sa det, och det är en bra påminnelse för att fortsätta sträva efter en förbättring liksom, så får man se hur långt man kan komma i vårt samhälle med det där. Men jag tror alla får börja någonstans. Mm. Att precis som du också gör i skolan, jag tror det är där, du vet, det som är bra att göra som du gör i skolan, det är flera som kan göra som stödpersoner, man behöver inte vara utbildad för det. Mm. Att vara en stödresurs i skolan och så här. Eller man kan göra det volontärt också i fritids, man kan vara, det finns ju många mentor.se, det finns ju varianter som helst. Men det är att de unga minns ju dig, du minns ju kanske din en bra lärare som du hade någon vinna. Verkligen. Och som kanske har präglat, och satt, alltså präglat ditt liv med värderingar som varit bra. Mm. Det är ju det här, det är ju så viktigt det här att vara en person som vill ändå engagera sig i individen liksom. Mm. Att verkligen finnas närvarande, lyssna. Ja. Mm. Men vi kan väl avsluta det här ämnet med att säga att antingen så får man ta sig ansvar på ett eller annat sätt, eller så får man flytta till Grönland. Eller? Ja, det kan man göra. Eller ner till värmen. Du visste du i Afrika är egentligen där folk mår bäst. Ja, det tror jag säkert. Men jag menar just Grönland, eftersom att man ska inte åka ner och förpesta dem då med sina attityder. Utan jag menar, så vill man inte bidra till ett bättre samhälle så kan man bo på norra Grönland. Ja, man kan bo på ett ställe som inte där finns någon. Är det så du tänker? Eller? Ja, Eslöv. Ja. Eller något, jag vet inte. Ja, precis. Man vill inte prata skit om den här. Men kanske finns någon kommun någonstans som försvann för att det inte fanns folk som bodde där. Flytta säkert dit. Ja. Typ i Röven. Ja, just det. Det är ju speciellt, ja. Eller jag vet inte, det kanske finns kvar. Ja. Så vi ska inte prata skit om Röven. Nej, men kan du inte bara säga att det stället finns så att inte lyssnarna tror att du är ja, tre år? Nej, det finns ju en plats i Sverige som heter Röven. Ja. Eller, jag vet inte om det finns. Jo, det finns ju kvar. Det är Johan Glans pratar ju mycket om det. Ja. Om finnar i röven och sånt. Ja. Alltså finländare som kommer. Nej, exakt. Det går långt in i röven. Långt in. Ja, det är humor. Ja, det är det. Ja, det är väl, fan, vilken snygg koppling det blev. Alltså, Eslöv, Johan Glans. Han är ju från Eslöv. Ja. Ja, det är väl i stort sett det är väl det som, det finns, som de har. Ja, det tror jag. Ja, ja. Men du, har du sett en keps? Ja. Jag kommenterade ju den sist. Ja. Kan du säga vad du ser? Jag ser en ganska irriterad, eller kanske fokuserad, röd tjur med vita och röda horn. Mm. Vet du vad det är? Det är Chicago Red Bulls. Michael Jordan. Red Bulls? Nej! Du tänker på Red Hawks. Fan, det är så skönt när du har fel ibland. Ja, jag älskar nej, det. Alltså. Men alltså, det heter Chicago Bulls. Bara. Red Bulls. Red Bulls. Du tänker, att jag sa Red Bulls. Du tänker på att du ska ut och flyga. Med vingar alltså. Alltså det är fan deras fel att jag ens kan koppla Red Bull till sport. Det är för att de håller på med sina sliskiga pengar och går in i klubbar. Men det är skönt. Jag gillar att de har lite fel ibland. Jag tror det är härligt. Chicago Bulls, det är ju, men det är ju Michael Jordan, Scottie Pippen, Shaq O'Neal heter han. Ja, jävlar vad du glömde nu. Shaq O'Neal är ju han som är bästa kompis med Nordkoreas diktator. Nej, det är Dennis Rodman. Ja, just det. Men han var också där. O'Neal? Nej, Rodman. Jordan. Han var också i Bulls? Ja, ah, okej. Okay. Ja, men och Shaq O'Neal, är inte han mest känd för Lakers? Los Angeles. Jaha, du kanske blandar ihop de två. Nu har vi mycket fel här. Men poängen med kepsen här, det är inte fotboll eller basket. Basket är...
Det handlar om att jag har den för att jag ibland är tjurig. Ja. Så då kan jag gå runt med den och så fråga, oh, sugar buddies, nej, nej, det är bara för att jag är tjurig ibland. Just det. Alla göteborgare som lyssnar jublar. Resten stängde av precis. Hej då. Vad händer annars nu framåt tiden för din del? Det börjar ju bli bättre väder och fotbollen är igång och allting. Mm. Är det något annat som står på agendan? Nej, det borde väl trilla in lite cash här från A-kassan snart. Det börjar bli dags. Det är väl det jag väntar på då. Alltså jag är lite, de kommer ju stänga av, jag har inte betalt el eller räkningen. De kommer stänga av den snart. Okej. Okay. Så att jag väntar på pengarna för att betala den. Det är bra. Det är väl det. Annars så, nej. Nej, men det är som du säger, man är ju... Det är liksom Zlatan, nej. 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 Jag har, hur ser jag? Det är ungefär två månader kvar tills ja, men min bästa tid. Det är när jag glänser, alltså. När jag känner mig, ingenting kan rubba mig. April, maj där och du vet, ja, du fattar ju själv. Ljuset och värmen och allting. Så jag väntar på det. Get. Och medan jag väntar så försöker jag att ja, leva i nuet. Och själv. Jag kom in i skolan. Har du fått besked om det nu? Dum, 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 dum. Jag har inte sagt någonting för. Vi pratade om din utbildning på spårvagnen. Ja. Och så sa du inte att du kom in. Nej, men jag tänkte... Grattis, okay. Tack. Jag tänkte jag kan ju vänta in det här samtalet ju. Fan, vad kul. Strategiskt. Hur känns det? Det känns bra. Det känns väldigt bra. Det ska bli spännande. Det är kul med nytt. Och framförallt också att jag vill verkligen där. Jag vill jobba med... Jag ville framförallt jobba med inom spelberoende, men det här är ju vägen in. En liten genväg kan man säga. Nej, men det är väl kanske inte riktigt. Utan det är en komprimerad utbildning istället för 2 år, 1 år som stödassistent. Och så det lämnar ju allt som har präglat mitt liv i 10 år med försäljning och allt det där till att jobba med människor. Och det känner jag verkligen är spännande. Det ska bli väldigt, väldigt kul. Så att det är 1 mars, så det är inte lång tid. Det är bara en någon vecka till. Sen är jag, sitter jag bakom bänken och kastar suddgummi på läraren. Nej, det kommer jag inte göra. Nej. Men det var kul. Det måste ni göra någon gång. Ja, men mot eller göra något sånt bus. Ja, det finns mycket bus och så. Vad kan man göra på bus? Ska vi komma på någonting som jag gör första dagen där? Ja... Är inte så att det blir utkastad, för det är inte så kul. Nej. Alltså... Ja, jag vet inte. Vi får fundera. Vi kan väl göra det som en läxa då till nästa avsnitt, så har vi ett par tre bus var som vi presenterar. Ja, det kan vi göra. Mm. Det låter jävligt bra. Nej, men fan vad roligt alltså, verkligen. Ja, kul att höra. Det ska faktiskt bli spännande. I alla fall det tar 12 minuter bara från min från, alltså till skolan från där jag bor. Det är fantastiskt. Ja, det är drömmen alltså. Nej, men jag tänkte säga att det är i alla fall en av oss som blir lite bildad här då. Det är fint. Ja, och du bildar ju andra. Ja, det vet jag inte. Inte i alla fall på det sättet som skolan vill. Nej, men, just det. Men på andra sätt. Nej, men apropå bildning. Vi håller ju på just nu med ett... I svenskan så jobbar vi med antiken. Antikens Grekland och det här. Troja. Du har sett filmen Troja. Ja, de får ju med absolut inte. I am Sparta! Ja, exakt. Ja. Mycket som händer där. Och nu har jag... mycket som händer. Men de får ju inte med allt, för det pågick ju... Nu syns jag ska briljera här. 3500 år i alla fall, hela antiken. Det är svårt. Sekt att kolla på en film som är 3000 år. Fan vad lång tid det kommer att ta. Men det är intressant. Eller så här tycker jag. Just jag tycker att det är totalt värdelös kunskap. Faktiskt. Därför att allt det här är ju bara hittepå. Liksom. Det har inte hänt. Jag fattar ju verkligen alla. Men då så ska man lära sig det. Och ja. Men det är intressant, för att nu har jag, utan att ens vara minst intresserad, så kan jag ha nu en utläggning 40 minuters om antiken. Och bara det här... Alltså du säger att antikens Grekland, det har inte hänt. Ja, det är klart att Grekland fanns ju under den här tiden och så, men jag menar... Krigen och... Jag menar allt det här med passion och alla de här gudarna och hit och dit och vad de tror. Alltså det är ju... Jag ska inte säga att allt är uppdiktat, men väldigt, väldigt mycket är ju hittepå. Precis som mycket är idag ju.
Men jag menar det finns ju så här, ja, den här guden var den som hade ansvar för att forsla döda själar på en flod över till dödsriket, och där låg det ett guldäpple som det blev en, alltså du vet, det är rätt. Men du tror på fruktbarhetens gud Frej? Ja, men det är ju en annan, det är ju mytologi. Ja, precis. Så att, men jag är agnostiker, så jag vet inte riktigt vad jag ska svara på den här frågan. Men okej, okay, men så här då, den som kan ta fram bevis, jag är i det öra. Men det finns ju en massa fynd de har hittat och det som finns annat. Kvar är ju framförallt två stora verk som har lämnats kvar, och det är Odysseen och Iliaden, och de finns ju uppenbarligen, de finns på mitt jobb och mitt annat. Men finns de båda? Alltså ja. Inte riktiga då, men nej, miniatur. Men kopior, och ja. Så har vi ju, men det är väl ingen skillnad. Inte kopior i rätt storlek, va? Nej. Ja. Komprimerade. Jag ville bara så att jag vet. Ja. Ja, men det är ju samma upplägg som Bibeln liksom, och jag förstår ju poängen med allt det här, men jag skulle bara komma till en poäng, och det är att oavsett vad så är det, ja, men det är ju sexigt helt enkelt med kunskap. Alltså jag gillar att, alltså sexigt i, alltså vad menar du med det? Alltså jag menar att jag vet inte, det är attraktivt med kunskap, och det är stimulerande på något sätt. Men det är bra att veta vad sexigt för dig är i alla fall, är antikens Grekland. Ja, men vi har ju sköna Helena. Mm. Alltså hon var så snygg så att hon kallades sköna Helena. Fattar man ju. Det är ingen lärare på skolan. Nej. Ja. Vi har ju Zeus som var ju gudarnas kung. Ja, ja, ja. Känn på den. Ja. Den titeln. Gudarnas kung. Vi har Poseidon som man kan gå och titta på här uppe på Götaplatsen. Och så vidare. Ja. Den tror ju blåvittarna på. Mm. Eller änglarna. Eller, ja. Men gudarnas kung, fy fan vad kul var det. Den personen. Narcissistiskt. Kan det vara så här? Vi har ju precis konstaterat hur rutten världen är. Nu? Ja, i alla fall Sverige. Ja, men vad fan. Okej. Okay. Kan det vara så här att de redan då, 3000 före Kristus, förstod de vilken rutten skit det här kommer att vara? Så det bästa är ju att bara förlora sig i en massa fantasier om härliga gudar och göra en egen världsbild liksom, istället för att se det här verkliga ruttna då. Men har vi inte redan påbörjat det i internet? Men internet fanns inte då. Nej, men det finns nu. Ja, men jag menar, kan det vara att de förstod det redan på den tiden? Uh-huh. Ja, vi har ju inte lärt oss så mycket. Nej, nej, nej. Ingenting. Det krigades då och det krigas nu liksom. Ja, och utvecklingen, som man säger, tekniskt sett har det kanske gått framåt. Men det är väl inte så mycket som har gått framåt egentligen. Nej. Det är inte så att vi kan flyga än. Alltså, ja. Personligen bara. Ja. Nej, det kan man inte. Mm. Ingen som jag har sett i alla fall. Är det någon som kan flyga så ta kontakt. Ja, men det var ju någon som kunde gå på vatten. Mm. För men det var Jesus, 2000 år sedan. Ja. 2000 plus år sedan. Mm. Men det har inte varit någon annan som har gått på vatten efter det. Vet du förresten hur det gick men när Jesus hade sin tävling med sina lärjungar? Han kanske bara var extremt bra på simma. Ja, nej, vad var så? Han vann ju på walkover. Just det. Ja, det var bra. Det var bra. Men du, vad fan, tänkt här om kanske 2000 år från idag, så kanske Zlatan är en kung och han kunde sparka fotboll. Han sköt en boll, eller han sparkade på en sten. Mm. Och den stenen förstörde byar. Mm. Och länder. Så mycket det var Zlatan. Men jag tror inte alls det är omöjligt att det blir så. Men då var det den första som sa det här. Så att de som lyssnar på oss om 2000 år, de vet ju att vi är ju de här, vet du, de lärjungarna, eller vad är det? Ja. Som du vet det. Eller vad heter de här som skrev om... skit. Fast en förutsättning för att man ska kunna ha en sån skev bild om Zlatan i framtiden, det är ju typ att internet försvinner. För annars finns det bevis för hur det verkligen var. Och försvinner internet, då kan ingen lyssna på det här. Nej, just det, för det är inte nedskrivet. Men det kanske finns någon gång som vill skriva ner allt vi pratar om. Mm. Då finns det ju nedskrivet i böcker. Mm. Ska jag göra det? Ska jag ta på mig den? Ja, det blir mycket skrivande. Men du, fan, det var en bra idé. Du är ju väldigt duktig på att skriva. Så skriv en bok om det vi har pratat om.
Ja, men vem ser till att jag får en lön då? Så jag kan äta mat och det. Men du vet ju att man ska göra saker ideellt. Det är det man gör saker med hjärtat. Det här verkar vara så enormt omfattande projekt. Så jag kommer kanske ta tid med så mycket annat överhuvudtaget. Och då blir du har mycket tid över nu när du slutat spela. Ja, det är ju sant. Det är sant faktiskt. Ja, men okej. Men det är så här. Förr i tiden på helgerna så spelade man kanske... Vad la man? 8-9 timmar i alla fall i snitt per helg på spel kanske. Ja, minst. Då ska jag lägga det på. Ja, men då gör jag det. Ja. Du kan börja från avsnitt 1. Ja. Eller vill du börja på avsnitt 40? Nej, jag börjar på 1. Okej. Ja, men det är bra. Det här ser vi fram emot. Mm. Så avsnitt 259 så kanske vi har kommit halvvägs. Ja, den här boken. Ja, får se. Härligt. Är det någonting mer annars så tycker jag kanske vi rundar av här. Nu har vi fått med det vi ville få med och det är framförallt spelsymptom och annat. Ja, vi fick med väldigt mycket annat. Mm. Uppfriskande. Nej då, jag är nöjd. Tack. Och själv. Bra. Mm. Bra. Tack för att ni har lyssnat. Hej då.